Hej hej! Och välkomna till GTA! Ja men hallå så. Hej då! Idag ska vi göra stunt. Idag ska vi göra stunt? Nej. Jag tar tillbaka det. Vi ska stunta stunt. Jajamän. Oh, jävla högt jag hoppar. Vi ska upp på det där huset som jag pekar på med bakdäcket. Ja. Det som jag inte kom upp på där. Jag kom inte ens fram till Korean Plaza där. Heter det så eller hittar du på? Ja, det som den ligger under heter Korean Plaza. Den med röda taket? Gröna taket tror jag. Green roof. Det här är ett stunt vi har satt förut. Back in the day. Jajamän. Åh jäklar, det var långt jag hoppade. Snyggt. Helvete. Snyggt. Tack. Så nu har vi 25 minuter på oss och sätta det här igen. Jajamän, det båda ju inte gott. Alltså man måste ju hitta rätt ställe att hoppa på. För just nu så tror jag att jag hoppar på olika ställen varje gång. Ja, oja. Men det gör ingenting. Det är som vanligt. Ja, man vet aldrig riktigt vart man hoppar rätt som det. Då sätter man det bara. Ja, det där var ju uppenbarligen fel. Ja. Jag tror man ska in i knäcken emellan. Ja, jag tror inte man ska vara på vänstra sidan i alla fall. För då hoppar man för konstigt. Knäck är gott för övrigt. Nej, det är ju inte det. Du tycker alltså inte om knäck? Jag tycker inte om knäck. What? Nej, det är... Oj, jävlar. Ja. Jaha, det där. Jag tänkte, det här är rött tak som jag landade ja, på nu. Ja! Det som jag landar på nu, det är Korean Plaza. Ja, det fanns en av varje. Ja. Ja, det var som fasen. Inte illa knäck. Då gillar du inte Daim heller, då, tänker jag. Daim är gott. Men det är ju nästan samma. Nej, det är inte. Ja, väldigt likt. Ja, fast det är någonting med den där brända smaken och mandlar och fanans moster. Fast det är väl mandlar i Daim också? Alltså, jag kommer inte sätta det. Nej, jag stod faktiskt och tittade. Vad sa du? Daim i mandlar? Nej, tvärtom. Daimbomba? Mandel i Daim. Nej, men det är väl mandel i Daim? Det vet jag inte. Jo, eller det. Ja, för fasen. Hörre! Hörre! Nej, men hallå! Knuffar jag dig där? Nailed it! Var du på bygget? Ja. Oh. Du puttade mig där. Första hoppet jag satte innan vi startade inspelningen så slog jag rätt in i husväggen och wallridade upp till kanten. Ja, tänka sig att börja med ett stunt utan att spela in och sätta hoppet på första försöket. Det är nästan som att jag hade gjort det någon gång. Ja, det skulle man kunna tro, kanske. Fast det har du ju inte. Ja. Nailed it! På riktigt? Ja. Nej. Jo, det var det sjukaste hoppet jag fick till. Det har gått typ tre minuter. Tack för att ni kollade. Glöm inte lämna... Jag kommer tillbaka. Jag vill ju också sätta! Ja. Jag har bara fått ett hopp som faktiskt har varit emot huset. Helvete vad högt jag hoppar. Jag kommer inte framåt, jag kommer bara uppåt. Det är nu man ska komma ihåg vad man gjorde också. Ja, det gör inte du. Nej. Nej. Nej, jag har inte riktigt hittat vart fasen man ska hoppa än. När jag bara testade så vet jag inte vart jag hoppar. Det är inte knäcken utan det är till höger om den knäcken. Jag flyger åt höger varenda gång. Jag ska vänta på det här. Ja. Jag vet inte varför jag glider så långt. Nej, jag vet inte det. Nej, det är kul att glida. I will show you. Ja, show me the money. Please show me the money. Du får lugna dig lite, annars kommer det inte bli någonting av det här. Du kan köra lite fortare. Det går inte. Ja. Jag kommer naila det igen. Jag hoppar bort höger! Jag kommer naila det igen. Nej, helvete att du gör. Nej! Jag träffar kanten! Kanten upp på framkanten. På kanten. Framkanten, ja, exakt. Ja. Hade exakt. Inte du en jävla fart när du hamnade på taket? Jo. Väldigt fart faktiskt. Nej, men alltså på riktigt! På riktigt! Mannen! Hallå, team? Hallå? Team? Hej. Shit! Det enda hopp jag faktiskt har fått emot huset, det var mitt första hopp. Jag drar ju ner motorcykeln strax där när jag kommer upp för knölen där som du är nu. Ja, annars kan och man sen inte, annars och sen kan man inte sikta. Nej. Ja, men det, så, nu äntligen hoppar jag åt rätt håll. Jävlar, vad högt. Oh. Nej!
Nej! Fan! Oh, nej. Var du nära? Ja, det var en halv meter ifrån. Ja, det var inte långt ifrån i alla fall. Nej, det var väldans nära. Väldans nära var det. Väldigt. Det kändes bra, gjorde det. Ja, visst gjorde det. Vad gött det var att få ett hopp åt rätt håll. Man bara glider rätt över liksom. Ja, precis. Ja, nu är jag här igen. Fan! Nej, vad nära du satte den! Jag landade på den där bullen. På taket, jag vet. Det är det lilla jävla taket där. Det är så störande. Jag vågar inte sopa rätt in i väggen på den, för då hade jag ju bara flygit av istället. Ja. Och det vet vi att det räknas ju inte om man ramlar av. Tyvärr. Nej, då dör man ju. Det... Ja, just det. Det är ju faktiskt sant. Ja. Och shit, nu hoppas jag högt igen. Åh, oh, jävlar långt ner du var. Du kom fram, aha, men var för lågt. Jag var jättehögt, men jag kom inte ens i närheten fram. Nej, bara en sån sak. Ja. Det är det där när man stegrar. Det är konstigt att man inte kan göra likadant två gånger på raken. Nej, det går inte. Nej, nu knuffar jag ut dig. Ja. Åh, oh, gud. Det här kommer inte gå. Åh, oh, jävlar. Nej. Du puttade bak mig. Ow. Nice. Ja, såg det. Varför gör du så? Varför kör du så långsamt för? Det är för att det verkar ju funka bra. Ja, uppenbarligen. Ja, vi har kommit fram nu nästan alla gångerna. Ja, ja, det är faktiskt sant. Kanske inte har fulltrimmat den där. Oj, jag kom inte ens över kanten. Nej! Det såg jag. Fan! Jag såg den. Ja, vad gjorde du? Jag måste ju stå och titta när vi hoppar samtidigt sådär, såklart. Ja. Speciellt om jag bara stannar och står kvar på vägen. Chilla lite. Ja, det är klart. Chillen vid med villen. Nej. Nej, dra åt helvete. Nu kommer inte jag heller någonstans. Nej, nej. Fast du kör så sakta. Bara en sån sak. Ja. Då var det alltså inte din hastighet som gjorde det. Nej, tydligen så kommer man ganska långt även om man inte kör så snabbt. Ja. Och nu sätter jag den. Japp. Nu då. Jag ser dig där borta. Ass! Nej! Åh, jag såg det där! Herregud! Det där såg jag, fan. Jag trodde faktiskt du kom upp där på studsen. Jag gjorde ju det med framhjulet, så jag låg ju och vek mig där uppe. Ja, du var väldigt långt bort i fjärran, men jag såg det faktiskt. Ah, förbannat. Det där var lite roligt. Mhm. Mhm. Jag bara la mig där. Fan hände. Ja, det är oklart. Ja. Jag grindar på träd. Det är okej. Okay. Nice. På ett träd, eller? På ett träd. Nej, men för... Alltså, hallå? Hej, team? Hallå, team, hallå? Spel. Kan du ge mig... Ge mig styrka! Nej, men rökelsebarn. Jag känner att jag behöver ett par fina hopp här för att få upp självförtroendet lite. Ja. Det är inte på topp just nu. Det är på bott. Ja, det är på bott. På bön. Nej, men på... Du får inte träffa den första. Nej, men jag träffar inte den första. Och sen... Ner med motorcykeln här, runt och så upp med den precis innan hoppet. Och nu, gott folk, så ska Whippet sätta det för... Inte igen. Nej. Goddammit. Jag tycker jag hoppar på samma ställe som jag gjorde när det gick bra. Nej, men du har... Jag hoppar på den högra biten. Nej, men inte längst. Du måste hoppa på mitten biten. Bit nummer två. Ja. Ja, inte den första utan den andra. Ja. Ja, det är ju den jag hoppar på. Ja, inte nu då, för nu lyckas jag inte svänga. Kan jag sätta något annat coolt här? Nej, eller? Oj, jag dog. Nope, kunde jag inte. Jag kunde inte ens sätta något annat coolt. Grejen är att jag drar ju upp hjulet, framhjulet, bara en meter innan typ. Ja, jo, men man svänger ju där så man måste ju åka på båda. Ja, men så fort du har svängt så drar inte jag upp den utan jag väntar lite till. Det gör du, ja. Jo. Nu då. Jag hoppar baklänges hela tiden. Nerför kanten till höger. Vill du stå och kolla när jag hoppar?
Ja, kan jag göra. Se vart jag landar, hoppar någonstans. Ja, för det... Jag är rätt säker på att jag vet vart jag hoppade nyss. Eller nyss, ja. När det gick bra. Exakt där du slog i hoppar jag. Okej. Exakt där. Exakt. Men jag flyger åt sidan bara. Och inte ens långt, bara lite grann, 2 meter. Okej. Ja, jag vet inte. I don't know. Nu är den nere och dra. Nej, nu kommer jag. Jo, det gick bra då. Japp, exakt samma ställe. Stegrar väldigt sent och är kvar på vägen. Förbannat också. I don't get it. Get it. Jag ska ställa mig och kolla när du hoppar en gång. Ja, gör det du. Då får du ta det på nästa upp, för det här känner jag kommer gå bra. Ja. Ah. Fan, halva tiden har gått här. Det är båda inte gott. Nej. Ja, nu hoppar jag ju bara för det. Jag hoppade lite längre till höger den här gången, men nu var fan. Jag kom ju inte fram. Åh, jävlar. Den var ny. Okej. Okay. Jag kom hit då. Ja. Nice. In i husväggen, eller? Ja, visst. Rätt in i väggen. Plattan i vatten, rätt in i betonga. Ska se ifall jag kan få den lite... Här som! Lite kort kanske. Ja, lite lågt skulle jag vilja påstå. Ja. Men nu hoppar jag mitt på den biten. Ja, jag hoppar... Ja. Förut hoppar jag på vänstra sidan av den. Jag tror att jag hoppar på både det ena och andra stället. Men det känns jävla udda, lite random på när man får den superboosten så att man får så här högt hopp. Ja, precis. Så där gör jag 95% av gångerna. Ja, det är ju jävla märkligt. Jag vet inte varför, för jag är rätt säker på att det där var samma som hoppet innan. Ja. Jag undrar om du stegrar. Jag stegrar rätt sent. Ja. Testa och stegra lite tidigare nästan. Ja. Åh, jävlar vad högt upp jag är nu. Herregud. Även om man kommer fram då, så då nailar man inte landningen, för det blir för hård landning som man ramlar av. Ja. Om man inte lyckas få en sån där snygg mitt på hörnet landning. Det är exakt med undersidan. Ja, men det är ju fan nästan omöjligt. Sen så du tar tvärstopp bara. Ja. Oh. Åh, jävlar. Helvete vad högt jag hoppa. Wow. Ja, men jag kommer efter. Kom fan inte ens över vägen. Nej, inte jag. Jag landade på skylten. Då stegrar man för tidigt. Det gör man kanske. Ja. Är du säker på det? Ja. Ja. Ju högre vinkel du har på den, desto högre och kortare hoppar den. Designer. Ah. Ja, nu stegrar jag sent och nu bara körde jag i princip rätt över den. Ja, jag med. Jag landade på lilltaket där. Jag kom inte ens fram till... Jag såg dig. Du hoppade... Du körde jag stegrade alldeles för sent. Ja. Jag körde över kanten. Precis. Oj, what the fuck? Fan, vad du vinglar. Såg du att jag typ höll på att snubbla där, eller? Nej, men jag såg att du vinglade till som fan. Ja, nu var det ju lite roligare, för nu får jag ju hoppa här åtminstone. Men jag hoppar alldeles för lågt. Ja, jag fick inte hoppa. Men det är roligare att hoppa än att bara krascha i kanten hela tiden. This is true. Även om det fails. Ja, det är ju glidningen som är rolig. Hopp fails. Den här videon kan heta stunt fails. Ja, det är... Oj, där. Helvete! Oj, jävlar vad högt jag hoppa. Det är så högt. Hoppa det är på. Så högt upp. Fan. Det var väldigt nära byggnaden. Ja, det var ju den. Det var lagom höjd och allting. Men jämte. För långt till höger. Ja. Ja, jag snuddade väggen i alla fall. Jag snek den. Sjukt då, för nu kom du ju fram. Ja, nu hoppade jag i skarven emellan nummer 1 och 2. Det var inte meningen, men jag råkade träffa det. Oj. Jag står och kikar på dig då. Nu är du jättelångt till vänster. Det här taket. Lilla. Lilla taket. Alltid något. Det kommer jag ihåg att jag träffade ju faktiskt riktigt många gånger när vi gjorde stuntade för. Att vi landade på det taket, ja. Ja. Fan. Det var ju snyggt ändå.
Men hade du tillräckligt med fart så du hade kommit... Nej, det hade du inte, va? Nej, jag var för långt ner. Nu satte jag det. Ja, du... Fan, och så hoppar du över. Ja, lite roligt att vi hoppar samtidigt i alla fall. Två rätt bra hopp där. Jajamän. Ja, två hopp. Jag landade på lilltaket så att säga. Och flög ut. Ja, på lilltaket. Ja. Och jävlar! Det här kommer inte gå. Oj, fan, jag tappar joysticken! Helvete! Ja, jag kommer inte ens över vägen. Då tappar man ju gliden till. Ja. Det där hål i tummen-syndromet. Ja, den rackaren. Den har man inte varit med om på länge, alltså. Jag tänkte beställa en så här custom med gummi grip och grejer, men fan vad dyrt det. Oj, hej. Jag kan inte komma med för och ge nästan 1000 spänn för en handkontroll. Nej, det är som en sån elitkontroll som jag hade giveaway på häromdagen. Ja, precis. Ja, det skulle ju aldrig falla mig in och betala, faktiskt. Det är rätt dyrt. Det är väldigt mycket pengar för en sån grej. Ja, det är väl... Jag vet inte om det är så jävla dyrt. För jag menar, om folk som bara spelar på konsol till exempel. Ja. Den jävla kontrollen kan du göra precis vad som helst. Du kan ju till och med mappa om din egna keys på den. Kontroller. Så även om ett spel inte har... För du vet, du spelar i vissa spel och så bara... Ja, men så har du inte möjligheten att lägga slåknappen på A till exempel. Ja. Då kan du mappa om det med den kontrollen. I ett eget program då? Ja. Nu kommer jag sätta väldigt den här. Väldigt högt. Jag sätter den. Nej, jävlar, så åkte jag ut. Oj. Jag landade på taket och åkte ut på andra sidan. Jag lyckas få med dig i bilden i alla fall när du landade där. Men det stod ut som att du stod kvar. Ja, jag flög ut. Ja, ja. Hade du en jävla fart eller? Ja. Men du var väldigt högt upp. Ja. Aj, fan! Två våningar ifrån. Aj, det kändes så jävla bra. Och sen, ja. Sen när nästa var framme, då bara brr, kändes som att jag tappade farten helt. Ja, så det. Helvete, jag trodde att jag skulle sätta det här, alltså. Ja, du har 6 minuter på dig. Ja. Ja, 7 faktiskt, om man ska vara riktigt noga. Aj, fan också. Det där sätter du inte, va? Nej! Jävlar vad jag studsade! Ja, jag såg det. Rätt över hela skiten! Men det är som vi pratar om. Man ska få den så klint att man bara att man studsar på den och rätt in. Ja, precis. Men det gör man inte. Det blir ett jävla studs. Oj. Det där var helt åt fel håll. Du lyckades svänga där, såg jag. Ja, men jag tappar så jäkla mycket fart när man svänger. Ja. Ja, lite kan man ju svänga, men det är inte jättemassa. Det funkar lättare om man kör stunt race. Då kan man ju glida upp bäst man vill. Det här är ett ganska gött stunt egentligen, för att det är liksom... Jag vet inte. Nej. It's quite nice. Det är rätt nice. Fan också. Bra väder har vi också. Riktigt Los Angeles väder. Jag har ju varit här. Jaså? I RL alltså. Vill du berätta mer? Nej, då är det väl någon jävla som säger att jag ska sluta flexa med mina res. Ja, det är sant. Jag han som jag blockade, du vet. Whippet flexar! Åh, mannen! Ja, det är I'm the man! Åh, nej! Banne mig! Åh, jävlar, det dog aldrig. Ja, det gjorde du. Jag straffade en kant i den i huvudet. Det gjorde aha, aj fan. Inte på hustaket. Much pain. Nej. Och studsade av. Fan! Det är så surt när det... Fan, det är bara lite hastighet som saknas. Den här kommer jag sätta! Jag den ser här kommer en prick där borta. Fan, den här hoppar jag för. Vart en sån där som också bara segar ner mitt i. Jajamän. Och den såg kändes så jäkla bra, du vet. Oj, jävla högt jag hoppade. Oj. Rätt upp! Ja, den här kändes så jäkla bra och sen bara...
Ja, det... Ah, det här var rätt över bara. Förbannat också. Ja, ett par minuter kvar. Bara kör du rätt över. Helvete, vad högt jag hoppar nu. Ja, ah, så fan. Nej! Fan! Det har varit väldigt många sådana här väldigt nära hopp nu, känner jag. Ah, ja. Och jag har ingen aning om vad jag gör för skillnad nu mot i början. Ja, men då sitter den snart. Det är alltid samma sak när det känns som att man är väldigt nära. Ja, det är ett par minuter kvar. Till 26 ungefär har vi på oss. Ja, den var ju alldeles för kort. Förbannat också. Oh, det var... Vart fick du lite wallride, såg jag. Ja, vi är uppe på näst längst upp. Ja. Ibland så... Det är svårt att få wallride där. Jag tyckte det var lättare förr. Ja, eller jag vet inte. Eller så höll vi på där. Mer då. I synnerhet är det ju liksom massa balkonger och... Oj, jag vet inte om de har hitbox riktigt på det sättet. Jag tror inte. Nej, det kanske de inte har. Ja, eller ja, jag fastnade till lite i en balkong förut, tror jag. Jag trodde att jag skulle åka in i den. Jag hade för mig att de balkongerna där var sådana man kunde landa i, men det var det inte. Nej. För det finns ju också sådana balkonger. Då hade vi nog gjort det redan. Jo. Oh. Nej, men rökelse var högt uppe. Tre minuter, sen är det tack och goodbye. Ja, men då har jag i alla fall igen satt det. Ja. Sist gången så satt ju bara du det. Jaså? Alltså på skorstenen. Jaha, ja. Det är din söndagsvideo. Ja, det är sant. Det är sant. Åh, helvete, det var högt. Nailed it! Jag fick en sån där perfekt landning där. Ja, jag såg den, jag var i luften. Ja, jag var så jävla högt upp så jag vågade inte bara släppa rätt ner, för då hade jag kraschat. Garanti. Fy fan, med två minuter kvar också. Det är ju helt bedrövligt. Ja, det är rätt nice. Ja, det är det faktiskt. Ja. Kom igen då! Oh, fan, vad är det för skruv? Jag vet inte, det var som att det bara stoppar där efter ett tag. Du skruvade motorcykeln där. Ja, det är för att pusha fram den lite. Ah, då skruvar man. Ja, men dutta lite så fram, vänster, höger. Ja, du gjorde en sån. Du snurrar, snurrar fram hjul. Ja, snurrar baken. Snurrar bak, ja, stjärten, ja, precis. Då! Fy fan! Ah, ja, det sjuka var att det hände ingenting. Jag ramlade av hojen där. Gjorde du? Ja, det var inte så att jag fick en tvärnit och ramlade ner, utan jag ramlade av hojen när jag landade i sidan. Det var det. Aha. Aj. Fan! Det där var... Det är svårt att... Oj då. Att hamna närmare än det där. Alltså, jag träffade kanten, du vet. Sån som du satte den på nu. Men jag ramlade av den. Rätt det blev ner. En sån. Ja, det var som att jag liten. Liksom... Jag vet inte om du kommer ihåg parkourbanan vi körde häromdagen när du skulle ta över en kant och så bara ramlade och säckade ihop. Ja, precis. Sista hoppen nu då. Ja, sista hoppet. Ja. Ja, kom igen. Har du väntat på mig? Jag har ju redan satt en gång. Ja, jo, men ändå. Det hade varit coolt. Okej. Okay. Ja. Ah, tumnagel båda på taket. Ja, det hade varit fräsigt. Här får vi ringa en korg och bob. Nej. Nej, men vi satte det båda två i alla fall. Och det är det absolut viktigaste. Is this truth? Det var allt för idag, tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras nästa gång. Hej då. Hej då.